Jag räknar med rätt så stor förvirring idag bland handlarna. För alla de jag har talat med, de säger att se upp med de sista två timmarnas handel, för det kan nog bli rätt mycket säljtryck där. För nu är det ingen som vill bli sittande med allt för mycket positioner över helgen. För det är en total förvirring om den fortsatta trendriktningen. Och sen hör jag fler och fler som säger, vi förstår inte varför ni inte kan fixa det i Europa. Det är ju Europa som tynger. Om det bara blir ordning reda där, så kommer USA och ekonomin också att bli bättre och bättre. Och då har vi ordnat det mesta här. Men jag tycker när man lyssnar på handlarna här nere, så är det ingen som riktigt känner för att gå in i någon större position. Och igår ökade ju volymen plötsligt under 2,5 timme. Men flera av de nya kapitalisterna som kom in, de vågade inte stanna kvar, utan de gav sig iväg rätt så snabbt. Och det tyder på att det kan bli en volatil avslutning idag.